5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om en minut. Trettio sekunder. De är iväg här i det femte loppet. Vi har tre Västerbo Paraplax som öppnar bra utvändigt om två Johan Hills som tar emot nummer tre Västerbo Paraplax. Med i rygg på ledaren ett Spader. De följer sexen Gard som fjärde. Två Johan Hills leder. Tre Västerbo Paraplax på utsidan. Ryggledaren ett Spader, andra ytter sexen Gard, tredje ytter för fem B Frank Frö. Längre ner följer också invändigt då nummer fyra Peter Thoma. 500 meter, en 15. Fram via tredje, 8 Coin Master som är under avancemang. Söker sig fram här via tredje. Vi har 6 Ungard som är etta i andra spår. Strax andra ytter när 8 Coin Master landar utvändigt om två Johan Hills. Då är det tredje ytter för 5 B Frank Frö. Fjärde ytter för 7 Jagger Miraz. Invändigt ett Spader, 3 Västerbo Paraflax, 4 Peter Thoma. På väg upp för att passera 1000 meter strax. Två Johan Hills leder. Upp till 1000 meters passering. Varvet 1.19. Leder här med 8 Coin Master på utsidan. Vi har i ryggen ett Spader, andra ytter, 6 Ungard. 3 på innen, 3 Västerbo Paraflax. Tredje ytter för 5 B Frank Frö. Där bakom avslutar 4 Peter Thoma. Likaså nummer 7 Jagger Miraz. Ut på den sista bort till långsidan här i dagens femte lopp. 2 Johan Hills är det som leder. 8 Coin Master finns på utsidan. Då provar de nere ifrån kön. Andra ytter har nummer 6 och en Garde. Fram via tredje 5 B Frank Frö. Längre ner även nummer 7 Jagger Miraz. Galopp 4 Peter Thoma. In i den sista svängen då, nummer 2 Johan Hills, 8 Coin Master. Vi har 5 B Frank Frö i tredje. Har med sig det bakom 7 Jagger Miraz. Det är 2 Johan Hills som leder här vid upploppets början. 2 Johan Hills, 8 Coin Master. 5 B Frank Frö längre ut. I ryggen finns ett Spader. 2 Johan Hills, fortfarande med längder till ett Spader som följer som andra. Verkar klart sista biten in mot mål. 2 Johan Hills. Diskvalificerad nummer 4 Peter Thoma.
Elvest och tränas av Björn Goop. Carl-Johan Jeppsson körde till segern. Segertiden 17.00. Svensk Travsports hederspris till segrande hästs ägare, hästskötare och uppfödare. Johan Hills vinner. Kalle kör åt Björn. Grattis i segern. Ja, tack. Och kan du berätta om Johan Hills? Ja, bra rapporter från Björn att han hade tränat fint och skulle försöka hålla hästen lugn. Det, han hade varit lite att han la bort lite krafter de föregående loppen. Så att, ja, jag lät han sköta sig själv. Jag var väl inte något sådär jätteintresserad av ledning egentligen, utan jag tänkte att han får smyga iväg lite försiktigt, men han öppnade ju jättebra själv, så att då tog han ju ledning av egen kraft och då var ju mycket vunnet. Höll sig lugn också sen då? Ja, Björn hade ändrat på huvudlaget från helstängt till halvstängt. Det blev perfekt. Han var precis lagom hela vägen. Snabb fråga om Robin bara. Ja, det var ju surt såklart. Hon började rulla bara på några steg och hoppade bort segern igen. Så att, ja, lite snöpligt såklart. Och, ja, det var surt, men det är som det. Grattis. Tack. Segrefliering får vi av Johan Hills och Carl-Johan Jeppsson.